Hej och välkomna till Tankar från Nytorgsgatan. Jag drömde mig bort till havet där, kändes det som. Idag är det 4 mars 2024 och det är måndag. En liten reflektion. Och först vill jag börja med att be om ursäkt för alla biljud i den här sändningen. En liten reflektion igår. Jag såg en pianist. Hon hette Eva Gevorgian. Jag tror hon är rysk-armenisk. Och det var en tävling från musikkonservatoriet i Moskva. Moskva. Muskot. Musikkonservatoriet i Moskva. Eva Gevorgian. En tävling. Jämför det med Mello och svensk kultur i statlig regi, SVT, Sveriges Radio. Det är en aningen seriösare approach till kultur. Tågförseningarna. Ett totalitärt samhälle brukar ju kännetecknas genom att kollektivtrafik och infrastruktur fungerar problemfritt, fläckfritt. Om ni har varit i Moskva till exempel så vet ni att när varje tunnelbana har lämnat stationen så räknas en klocka ner från 60 sekunder. Och innan det har gått 60 sekunder så kommer nästa. Men det svenska totalitära samhället verkar på mystiska andra vägar. Genom att gå åt motsatt håll och inte erbjuda någon kollektivtrafik för medborgarna. 2030. Ser ni många sådana pinnar? Vi ska ju bygga ut järnvägen. Men det går inte att förlita sig på den alls. Byggbranschen. Vad händer där? Samma sak där. Umeå, Göteborg och Östersund nu senast. Så kollapsar byggnader. I Umeå var det en brandstation. Jag tror att den först brann och sen kollapsade taket någon vecka senare. Och badhuset i Liseberg måste ju byggas igen. Vad kan det bero på? Kan det handla om en byggbransch i kris som måste skapa sina egna uppdrag? Eller radera sina egna uppdrag så att de kan få bygga dem igen. Jag pratade ju om det här med bostadsbristen för några dagar sedan. I morse klockan 6 så presenterade SVT två arkitekter. Jag tror den ena är inredningsarkitekt faktiskt. Jag vet inte varför hon uttalar som hus, men hon kanske är både och. Men de pratade i alla fall om att man inte alls behöver riva hus utan att man kan bygga om gamla fabrikslokaler till bostäder. De är väldigt noga att inte nämna ordet klimat utan miljö. En positiv signal. Baden-Meinhof. Ja, det var över 30 år sedan de var aktiva. Men de är fortfarande livsfarliga och polisens insatsstyrka i Berlin griper en, måste ju då vara en äldre gammal dam som hade en sån här myggjagare, k-pist i garderoben. Men det senaste var inte det, utan det senaste var väl en husvagn, tror jag.
som de gjorde en räd in i, men det var fel personer i den husvagnen. Så att det är fortfarande två Baden-Meinhof-terrorister på flykt i 30 år. Agenda 23 nålar. Varför använder inga dem längre? Borde det inte vara fler och fler som använder dem ju närmre Agenda 2030 vi kommer? Är det så att politiker inte vill identifiera sig med det vinnande laget? Eller är det så att politikerna inte vill identifiera sig med det förlorande laget? Jag kan lägga till politikerna, företagsledarna också. Det gick upp för mig igår att barium är radioaktivt. Ni som har följt mig kanske kommer ihåg att jag gjorde en polisanmälan mot uppskjutningen av 5 kilo barium i atmosfären. Jag visste inte då att det var radioaktivt. Så man skjuter upp radioaktivt ämne i atmosfären. Och det är helt okej. Hon, den här Nancy Pelosi, vad jag menar Nikki Haley. Vad är skillnaden på dem egentligen? Jo, Nancy är väl demokrat, va? Och Nikki Haley republikan. Hon säger nu, och SVT upprepar, att 70% av amerikanerna, av amerikaner, tror jag hon säger, vill varken ha Trump eller Biden som nästa president. Så därför ger inte hon upp. Menar hon då att 70% av Bidens anhängare inte vill ha Donald Trump som president, och att 70% av Donald Trumps anhängare inte vill ha Biden som president? Eller menar hon att alla röstberättigande vägrar till 70% att rösta på Joe Biden och Donald Trump? Om det är så, då har ju hon 70% av rösterna redan nu. Nikki Haley. Jag hade inte så mycket mer att säga idag. Vi avslutar med lite musik. Tack för att ni tittat och tack för alla som stöttar kanalen på Swish och PayPal, så syns vi snart igen.